och en idé var nog egentligen Polles, som jag tror. Ja, men det är inte riktigt sanning, för att det har ju varit en idé att sätta upp en grolletraktor ute vid macken, så att säga, eller vid värdshuset i Wingarum. Och det där, det har väl inte, det är ju många, många år sedan. Ja, och det har inte blivit någonting. Och jag har ju bara gått och väntat på att Gerhardsson skulle dra igång något. Han som är en idéspruta. Men nej, det vart ju aldrig. Så jag antastar väl dig någon gång om det här. Hur är det med den där traktorn du? För jag, ja, det har väl ni allihopa sett att det är ju en verkstad. Nere i Trysrum. Mm. Han Anders Svets och smidigt. Han har ju satt upp en gammal Volvo-traktor, förstår ni, på en pelare. Och det, en grålle måste ju matcha en sån. Absolut. Så att, nej, men det är väl själva idén. Ja, men vi var före Anders med idén. Ja, det var vi. För Anders kolla med oss. Ja, om vi hade något emot att han tog den idén och satt upp en traktor. Ja. Så att vi var ju före i alla fall. Ja. Med tanken, ja. Ja, med tanken, ja. Bestämt. Och i och med det där då så, jag hade väl pratat med dig tidigare om jag skulle törs och nämna det här på ett styrelsemöte och, om just det här, om den här pelartraktorn. Och gjorde väl det och det var väl ingen som var emot det, det var ju positivt. Men var ska han sitta då? Mm. Där nere vid macken, det är inte säkert vi får sitta. Och det är ju sankt och det måste ju dit några väldiga grejer för att den ska stå kvar. Fundament. Ja, ja. Och framförallt ja. Någon plats att sätta den på. Ja, ja. Och inte rätt rita där. Nej. Och det, sen gick ju tiden. Och jag brukar ju åka förbi denna ganska ofta, det är ju fler än jag som gör. Så jag vet inte, men om det var jag som fick idén, just den här bergklacken ovanför Wingarums världshus. Om du ser där nere i den riktningen så har du sjön Strålången. Och du ser bilarna kommer där ut med sjökanten och sen svänger de upp här emot Wingarums världshus. Och de kommer att se den här grolletraktorn ända nerifrån sjön. För vi ska nämligen ha en liten belysning på traktorn här. Så han kommer ju syns. Det är säkert 3 kilometer i den riktningen. Och så om vi säger här norrut. Så är ju mot Söderköping. Så ja, vi har ju säkert styvt 1 kilometer i den riktningen som han kommer att synas. Och de kommer ju med i riktningen mot den här grålletraktorn. Så att platsen är väldigt lämplig, tycker vi. Sen vart ju, vi har pratat om det här på styrelsemöte och sen fick ju vi uppdraget, vi tre, att, eller en kommitté, att göra någonting åt det här. Så vi satte ju igång. Mm. Och vi träffas ju ner hos mig. Ja, det gjorde vi. Och spåna på det här då. Och efter det då så skulle man ju då höra sig för. Det var ju mycket instanser. Det var ju bland annat jordbruksarrendatorn då som har sina, han har betesdjurgård i den här hagen. Så jag vet att jag ringde honom och det var ju Håkan Schultz och frågade om han hade något emot dem eller pratade om de här planerna och vad tror du, det är, för det är bara en berghäll vi behöver ha, va? Det är inget som något bete på den, men om man hade något emot det. Och det hade han absolut inte. Han tyckte det var en bra grej. Han var positiv. Ja, då var det löst. Så började med kommun, tror jag.
Ja. Byggnadslov, gjorde vi inte det? Ja, var det inte vi hörde oss för ja, om vi behövde byggnadslov för den här eller ja. Om vi behövde ha något tillstånd. Ja. Ja. Och vad heter hon? Kristina? Kristina Johansson, ja. Ja, kommer jag ihåg att vi pratade. Ja. Ja, det var ju... Och då var det ju frågan om det var inom planbelagt om, ja, områden och sånt där. Mm. Bebyggelse. Och där tog hon ju reda på att det var det inte. Nej. Och hon ordnade en karta över det här. Så vi fick, och vi kunde pricka in precis vad det ska. Och så fick vi ju tipset av henne att vi var tvungna att ta kontakt med länsstyrelsen. Så var det, ja. Ja, just det. Och det var, vad heter det, Vägverket heter det väl inte, va? Trafikverket? Nej. Transportstyrelsen, va? Och där var det en som hette Erik Hübinette som jag vinde till. Ja, just det. Och han var väldigt positiv. Han hade en kompis som hade en grålle. Mm. Så att, ja, och han var lättpratad. Och det kunde inte vara några problem, men det var länsstyrelsen som beviljade sånt här. Och jag vet att han vid ett tidigt skede sa att... säg att ni har pratat med mig. Mm. Och så jag ska göra vad jag kan för att sånt här det kan ta tid, förstår ni, så. Mm. Och det kanske det tar. Det gjorde jag vet. Ja. Så där var det. Och sen började ju då pappersexercisen. Ja, ja. Sen var det igång. Mm. Vi började i, jag tror det var den 10 mars som vi skickade brevet. För sen fick vi ju en skrivelse tillbaka. Det gick fort. Och att vi skulle betala in 4200 kronor innan de läste igenom det där. Ja, ungefär så. Ja. För att det skulle behandlas. Ja, just det. Ja. Och det var diariefört, jag tror det var kring den 20 mars. Mm. Ja, så att då blev ju kassören inkopplad också. Ja. Han noterade det, Bosse. Ja. Vad det kostade innan vi kom igång. Ja, just det. Så att, nu får ni se till att det blir något av det här, sa Bosse. Ja. Här är ju den där lilla stället. Det måste ju vara här. Här har jag alla kontakter, vet du, på länsstyrelsen. Arkeologerna plus arkeologerna. Ja. Och det skulle bli ett remissvar ifrån dem. Här var det vi skissade på hur han skulle se ut. Mm. Ja, just det. Just det stämmer inte med verkligheten, det där. Nej, vi ändrar ju det från 2 till 1 pelare. Till 1 pelare, ja. Här ser ni, här kom det ju tillbaka när vi hade gjort ansökan här som vi hade skickat in. Och i den då skulle ju stå, ja, klubbens, när den bildades och syftet här. Och varför vi ville ha den här. Och det har vi försökt då. Mm. Och här är ju de instanser som vi redan hade haft kontakt med. Och det var ju fastighetsägaren, Svenska kyrkan, jordarrendatorn Håkan Schultz, Valdemarsviks kommun, Kristina Johansson, tekniska avdelningen, och Transportstyrelsen, Erik Hübinette, Linköping. Ja. Det var ju de som, de starka namnen vi hade då från början. Och sen är det ju vi i den här kommittén här som har skrivit under. Och det här namnet, Kristin Andersson, det fick vi av, jag tror det var Valdemarsviks kommun. Okej, okay. Mm. Men sen kom det ju då från länsstyrelsen att den här ansökan, den hade, nej, det här kom nog hit den 26/3. Ja. Ah. Det vet jag inte säkert. Men hur som helst, här så skrev vi här att vi har fått in den här ansökan. Men innan ansökan
det görs något vid den, så vill de ha in en avgift. Och den skulle betalas med 4 400 kronor. Så var det. Mm. Senast den 10 april 2014. Mm. Och, det var inte många dagar. Nej. Så att det fick vi ju göra då. Och sen började ju kvarnen att mala. Men här vet jag att vi lekte lite med hur vi skulle rita upp traktorn och sådär. Här är ju de här belysningsstrålkastarna. Mm. Som skulle kunna vara på stag och upp emot traktorn. Ja, det blir ju ännu viktigare med stag nu när vi gör en pelare. Mm. Att det kommer ut lite, förstår du vad jag menar? Mm. Men det går säkert att och skruva eller svetsa på något under så här på traktorn som... Ja, eller på stativet. Det går att lösa. Ja. Det gör det säkert. Nu här så lägger jag ut de här stenarna här så vi ska kunna se att det är här vi ska vara. Ja. Så vi inte missar den här. Jag pratade med de här berörda på Valdemarsviks kommun. Då var det en tjänsteman som sa det när det här började rulla på att jag ska lägga in ett förslag till kommunstyrelsen eller kommunfullmäktige vad det var, att vi ska döpa om Ringarum. Ja, så vad ska vi kunna kalla det för då? Så jag. Jo, Grollrum. Så. Det blir bra. Grollrum. Men jag har inte hört något vidare än, men bara den här pelaren kommer upp så blir det några roller du. Antagligen. Ja. Processen tar sig inte in, vet du. Ja, det gör det absolut. Den bästa platsen. Ända när det kommer ner vid sjön. Ja, visst, ja. Ni ser hur det lyser här uppe på berget, för fan. Det är det. Vi ska ju ha strålkaster och solceller och LED-lampor och allt möjligt här. Så. Nu var det dags att skaffa en lämplig traktor. Ett danskt par hade vid sitt sommarhus i Österbymo en TED av 52 års modell som de skänkte till klubben, och den blev startskottet. Den här traktorn passade precis att använda på pelaren. Nu var det att demontera den, ta bort onödig vikt, fixera en fäst bark under traktorn för uppsättningen, blästra alla delar, grunda samt att lacka. Eftersom traktorn ska sitta uppe i vått och torrt så lackades traktorn i flera lager. Tillverkades en man av plåt som ska representera traktorföraren. Men vad lik han är Paul Johansson. Så ja, vi börjar bara hål i dem där. Ja, och de måste bli exakt lika. Stativet till traktorn fanns här sedan tidigare. Efter vägförvaltningen som fanns vid Gråle kansli. Vad är det för en? Det var Biltema för 790. Det är mycket med det här elektriska, förstår du. Det här är en sockerbit. Ljus monterades också så att traktorn ska synas i mörker. Jag tror också att det kommer att sättas upp någon form av vindsnurra som förser belysningen med ström.
När Paul hade satt på plats i traktorn så bar det av till berget. Där det var borrat och isatta bult till stativet. Men när jag lyfter lite sakta så man, om man håller emot lite bak där. Ja. Kom närmare, kom närmare! Det är två, lite två led va? Så att det inte blir så breda. Lite mera sådär, ja. Ihop med, du är till vänster sådär ja. Nej, ni gör inte någon fotbollslag eller va? Ja visst. Harry Ferguson, ut i bondens hjärta bo, i sin uppfinnarstring var han lång före sin tid. Harry Ferguson, ja Harry Ferguson. Än idag vi tackar kan för att det till världen kom en idérik envis man. Det var Harry Ferguson och på hans eget sätt tunga traktorn gjorde lätt. Harry Ferguson var ett smidre. Ingen trodde på idén
absolut kontrolleri. Han på stadiga ben kände vad det skulle bli. Och en fin konstruktion gav ju traktorn ny fason. Harry Ferguson var ett snille. Harry Ferguson gjorde tidernas traktor. Harry Ferguson ut i bondens hjärta bor. I sin uppfinnarstrid var han långt före sin tid. Harry Ferguson, ja Harry.